Jag hoppar ju själv väldigt mycket. Ja, kanske inte lika högt, men jag hoppar och nästan lika fort. Hur fort hoppar du? Ja, det... Jag har aldrig tagit tid på det faktiskt, men det går väl ganska fort då. Men du hoppar nog fortare, det kan jag tänka mig. Har ni med er egna ribbor till de här tävlingarna, eller har... Nej, det brukar arrangörerna hålla med. Det är för mycket böcker omkring att bära på en ribba. Det ser inte så roligt ut. Så. Du har inget, det är inget som ni behöver med själva, utan kläderna då? Ja, kläderna och skor. Aha. Bort till kameran och ställ dig. Jag tänkte så här. 2,42 är det högsta du har hoppat. Men vad är det lägsta du har hoppat? Det lägsta, det är... Ja, det är runt en meter kan jag tänka mig. En meter? Ja. Du har aldrig hoppat lägre? Nej. Alltså hur högt ribban ligger, det står alltid på skyltarna så här. Men hur brett är det mellan stolparna? Ja, det är svåra frågor, jag vet inte det. Hur brett har du hoppat? Ja, jag har hoppat bredare än högre i alla fall. Du har hoppat bredare än högre? Ja.